Hej, jag heter Julia och jag lär mig svenska. Idag vill jag berätta om min dag på marknaden. Det är en enkel berättelse och du kan läsa den för att lära dig svenska. Jag kommer att förklara några ord enkelt och tydligt under tiden. Ha det så kul! Det är en solig morgon och jag går upp tidigt. Solen skiner genom fönstret och jag känner mig bra. Efter att jag har stigit upp går jag till köket och äter frukost. Jag äter bröd med smör och dricker en kopp te. Frukosten ger mig energi för dagen. Sedan tar jag på mig min jacka, tar min väska och lämnar huset. Jag går till fots till busshållplatsen. En busshållplats är en plats där man väntar på bussen. På gatan ser jag många människor. Några går till jobbet, andra följer sina barn till skolan. Bussen kommer i tid, det betyder att den kommer på rätt minut. Jag stiger på och sätter mig vid fönstret eftersom jag gillar att titta ut. Medan bussen kör ser jag hus, butiker och träd. Efter några minuter går jag av och går till marknaden. Marknaden är en plats där många säljare erbjuder sina varor, alltså saker till salu. Marknaden är redan mycket full. Det finns många människor där och det är högljutt. Jag hör röster, skratt och samtal. Jag ser många stånd. Ett stånd är ett bord eller en liten plats där man kan köpa saker. Det finns stånd med frukt, grönsaker, bröd och blommor. Frukt är till exempel äpplen, apelsiner eller bananer. Grönsaker är till exempel tomater, morötter eller sallad. Färgerna är mycket vackra och jag känner doften av färsk frukt. En doft är en lukt. Jag går långsamt över marknaden och ser mig omkring. Jag är lite nervös, för jag lär mig svenska och vill prata, men jag är också glad. Marknaden är en bra plats att öva svenska, för man hör och säger många ord. Jag tänker, idag är en bra dag för lärande och jag går vidare mellan stånden. Jag går vidare över marknaden och stannar kort vid ett grönsaksstånd. Där ser jag tomater, morötter, gurkor och sallad. Tomaterna är röda och glänser i solen. Jag hör hur en kvinna bredvid mig säger, de här tomaterna ser väldigt färska ut. Ordet färsk är viktigt när man handlar, för det betyder att maten är bra och ny. Jag tänker att jag också vill köpa grönsaker. Säljaren tittar på mig och frågar vänligt, kan jag hjälpa dig? Jag svarar, ja, tack. Jag skulle vilja ha tomater och morötter. Det är en nyttig formulering när man vill köpa något. Kvinnan tar grönsakerna och frågar, hur mycket vill du ha? Jag säger, 1/2 kilo tomater och 1 kilo morötter, tack. 1/2 kilo betyder hälften av 1 kilo. Hon väger grönsakerna, lägger dem i en påse och säger priset. Jag betalar och säger, tack så mycket. Tack så mycket säger man när man vill vara extra artig. Säljaren ler och önskar mig en trevlig dag. Jag önskar henne också en trevlig dag och går vidare. Med mina påsar i handen känner jag mig nöjd. Jag har pratat svenska och använt viktiga ord. På marknaden ser jag många människor med väskor och korgar. En korg är en behållare där man lägger sina inköp. Vissa går snabbt, andra stannar och pratar med säljarna. Jag hör ord som billig, dyr, god och nog. Dessa ord hör man ofta när man handlar. Jag märker att jag förstår mer och mer. Det gör mig modig. Jag stannar kort, andas djupt och ser mig omkring. Marknaden är livlig och jag är en del av den. Jag går långsamt vidare och ser ett stånd med bröd och bakverk. Doften av färskt bröd är mycket härlig och jag blir hungrig. Bakom ståndet står en äldre kvinna med ett förkläde. Ett förkläde har man ofta när man arbetar med mat. På bordet ligger bröd, bullar och kakor. Ett bröd är stort och runt, en bulle är liten. Jag ställer mig i kön och väntar kort. Att vänta är normalt på marknaden eftersom många handlar. Sedan är det min tur och kvinnan tittar på mig. Jag säger vänligt, god dag. Hon svarar, god dag, vad vill du ha? Den frågan hör man ofta när man handlar. Jag tänker kort och säger, jag skulle vilja ha ett bröd och 2 bullar, tack.
Kvinnan nickar, tar brödet, lägger det i en papperspåse och räknar bullarna. Hon säger priset och jag betalar med jämna pengar. Att betala jämnt betyder att ge exakt rätt belopp. Kvinnan tackar och jag önskar henne en trevlig dag. Med brödet i väskan går jag vidare. Jag tänker att jag har hört många nyttiga ord idag. Ord som köpa, betala, vänta, välja och packa är viktiga i vardagen. Jag ser familjer med barn, äldre personer och unga människor. Alla köper något, pratar, skrattar eller går vidare. Jag känner mig tryggare än i början. Att prata svenska skrämmer mig mindre och jag märker att träning hjälper. Jag går förbi ett blomststånd och stannar kort, för färgerna är mycket fina. Blommorna är gula, röda och vita. Många människor köper blommor till hemmet eller som present. Jag ser mig om över marknaden en gång till och går sedan långsamt vidare med mina köp. Jag stannar nu framför blomståndet eftersom jag gillar blommorna mycket. Säljaren ordnar just rosor, tulpaner och solrosor. Rosorna är röda, tulpanerna gula och solrosorna är stora och lyser i solen. Många människor stannar här och tittar. Blommor är mycket populära på marknaden. Jag hör en kvinna säga: "De här blommorna är verkligen fina." Jag nickar och tänker att hon har rätt. Säljaren tittar på mig och frågar: "Vill du köpa blommor?" Jag svarar: "Ja, tack. Hur mycket kostar en ros?" Hon säger: "En ros kostar 20 kronor." Priset är bra och jag bestämmer mig snabbt. Jag säger: "Då tar jag en ros, tack." Ta är ett viktigt ord när man handlar. Säljaren klipper av rosen, slår in den i papper och ger den till mig. Jag betalar och säger: "Tack så mycket." Hon ler och säger: "Varsågod." Med rosen i handen känner jag mig mycket nöjd. Jag har pratat svenska igen och förstått allt bra. Jag går vidare över marknaden och söker en lugn plats. Vid kanten av marknaden ser jag en bänk. En bänk är en sittplats, ofta av trä eller metall. Jag sätter mig kort, för jag bär många påsar. Runt mig sitter andra människor. Några äter något, andra dricker kaffe eller pratar med varandra. Jag hör många samtal och kända ord. Jag tänker på hur mycket jag redan har lärt idag. Ord som stånd, pris, kilo, påse, färsk och billig är nu tydligare för mig. Marknaden är inte bara en plats för inköp utan också en plats för lärande. När jag nästan vill gå hör jag plötsligt mitt namn. Jag vänder mig om och ser min vän Anna mellan stånden. Hon vinkar åt mig och ler. Jag blir mycket glad, för jag väntade henne inte. Jag går till henne och säger: "Hej Anna, kul att se dig." Hon säger: "Hej Julia, jag handlar också nu." Vi stannar och pratar en stund. Anna frågar mig vad jag redan har köpt. Jag visar henne mina påsar och säger att jag har köpt äpplen, grönsaker, bröd och en ros. Hon säger att hon fortfarande vill köpa ost. Ost är en mjölkprodukt och mycket omtyckt. Vi går tillsammans till ett oststånd. Säljaren hälsar oss vänligt och frågar: "Vad får det vara?" Anna svarar: "Jag skulle vilja ha ett stycke ost, tack." Ett stycke är en liten mängd av något. Säljaren visar olika sorter och Anna bestämmer sig. Medan hon betalar lyssnar vi på samtalet och lär nya ord. Sedan går vi några steg vidare och pratar om vår dag. Anna säger att hon ofta övar svenska på marknaden, för människor är öppna. Jag håller med och säger att talet gick lättare för mig idag. Vi skrattar och känner oss båda bra. Innan vi skiljs säger vi ses snart och önskar varandra en fin dag. När jag går vidare är jag glad att träffa min vän, för gemensamt prat gör lärandet lättare. Efter en kort paus reser jag mig igen och går långsamt mot busshållplatsen. Jag lämnar marknaden långsamt och går i riktning mot hållplatsen. Mina påsar är lite tunga, men jag känner mig bra. På vägen ser jag små butiker och kaféer. Några människor sitter ute och dricker kaffe. Andra går snabbt förbi. Staden är livlig och jag är mitt i den.
Vid hållplatsen står redan några personer. Några tittar på sin mobil, andra pratar tyst med varandra. Jag ställer mig där och väntar. Bussen kommer efter några minuter. När den stannar går folk på. Jag går också på, visar min biljett och hittar en plats. En biljett behöver man för att åka buss. Jag sätter mig vid fönstret och lägger påsarna bredvid mig. Medan bussen kör tittar jag ut. Jag ser gator, hus och många människor. Jag tänker på marknaden och på samtalen där. Jag har ställt frågor, förstått svar och själv pratat. Det gör mig stolt. Att använda svenska i vardagen är inte alltid lätt, men det hjälper mycket. I bussen hör jag samtal från andra passagerare. Några pratar högt, andra tyst. Jag förstår enstaka meningar och ord. Det ger mig en bra känsla. Efter en stund stannar bussen vid min hållplats. Jag reser mig, tar mina påsar och går av. Jag går längs gatan till min lägenhet. Hemma sätter jag varorna på bordet. Jag packar upp allt och tittar igen på vad jag har köpt. Äpplena ser bra ut, grönsakerna är färska, brödet doftar gott och rosen är mycket vacker. Jag är nöjd med mitt köp och med mig själv. Jag går till köket och lägger sakta in mina varor. Jag lägger frukten i en skål och grönsakerna i kylskåpet. Ett kylskåp är en apparat som håller maten kall. Brödet lägger jag på bordet och rosen sätter jag i en vas med vatten. En vas är ett kärl för blommor. Medan jag ordnar allt tänker jag på orden som jag har hört och använt idag. Att ordna betyder att lägga saker på sin plats. Jag märker att många ord nu känns lättare för mig. Sedan sätter jag mig vid bordet och gör te. Jag är lite trött men nöjd. Jag dricker teet långsamt och tittar ut genom fönstret. Ute går människor förbi och jag hör svaga ljud från gatan. Jag tar min anteckningsbok och skriver några meningar om min dag. Att skriva hjälper mig att behålla nya ord. Jag skriver ord som marknad, säljare, pris, betala, färsk och vänlig. Sedan bildar jag enkla meningar med dessa ord. Till exempel skriver jag köper frukt på marknaden. Säljaren är vänlig. Äpplena är färska. Sedan läser jag meningarna högt. Att läsa högt hjälper vid tal. Jag hör min egen röst och försöker tala tydligt. Det ger mig trygghet. Jag märker att det tar tid att lära sig svenska. Men varje dag ger lite mer. På kvällen lagar jag något enkelt med grönsakerna från marknaden. När jag lagar mat tänker jag på dagen igen och ler. Det var en bra dag, för jag har upplevt mycket och hört och pratat mycket svenska. Efter maten städar jag köket och diskar disken. Disk är tallrikar, koppar och bestick. Medan jag diskar tänker jag lugnt på dagen. Jag minns rösterna på marknaden, frågorna och svaren och alla människor. Jag märker att jag har mindre rädsla än förr. Tidigare var jag rädd för att göra fel, men idag vet jag att fel är normala. Alla gör fel när man lär sig ett nytt språk. Viktigt är att man pratar och lyssnar. Senare sätter jag mig i soffan och vilar. Jag tar min mobil och lyssnar på ett kort svenskt ljudklipp. Ett ljudklipp är en inspelning med röster eller musik. Jag lyssnar noga och försöker förstå orden. Jag förstår inte allt, men känner igen många kända ord. Det motiverar mig. Motivation betyder att man har lust att fortsätta. Sedan öppnar jag min anteckningsbok igen och skriver nya meningar. Jag skriver om marknaden, om inköpen och om mina känslor. Känslor är till exempel glädje, rädsla eller stolthet. Jag märker att jag är stolt. Jag har använt svenska hela dagen utan att märka det. Det är ett bra tecken. Senare släcker jag lampan och går till sängs. Jag är trött men nöjd. I sängen tänker jag kort på morgondagen. Kanske går jag igen till marknaden eller till en affär. Jag vet att jag kommer att öva vidare, varje dag lite. Med denna tanke somnar jag och gläder mig åt nästa dag. Innan jag somnar tänker jag ännu en gång på min dag och allt jag upplevt.
Jag märker att man lär sig svenska inte bara i böcker utan i små vardagsstunder. Samtal på marknaden, korta frågor, enkla svar och vänliga ord hjälper mig mycket. Kanske har du också lärt nya ord medan du läste eller känt igen gamla. Du kan tänka dig att du själv är på marknaden och handlar. Du kan säga frågorna tyst eller högt som "Vad kostar det?" eller "Jag vill ha ett kilo äpplen." Så kan du öva svenska aktivt. Om du vill kan du också tänka på dina egna inköp eller skriva om dem. Vilka ord kan du redan och vilka vill du ännu lära? Lärande fungerar bra när man är nyfiken och inte rädd. Jag vill tacka dig för att du läste min berättelse. Tack för att du tar dig tid att lära dig svenska. Varje litet steg är viktigt. Fortsätt, öva vidare och var stolt över dig själv. Jag blir glad om du följer mig på denna väg.